Det är premiär för Alltid fullsatt 2018, en företeelse som kommer förfölja er under hela säsongen faktiskt med 2 veckors intervaller. Studion här på Olympia är utrustad med publikplatser, faktiskt de gamla stolarna från gamla Olympia. Så vill du vara med i publiken så går det bra att mejla min kollega Victoria Ljunggård på vi@hf.se. Finns en del på plats redan idag i premiärprogrammet faktiskt. Hur mår ni? Fantastisk stämning där uppe på läktarplats. Alltid fullsatt där. Premiärprogrammet tar avstamp i de premiärer som ligger närmast i tiden. Division 3 herrar till exempel och damserierna börjar lite senare så det fokuserar vi på i nästa program. Jag har bjudit in en del gäster idag. Bland annat Kristoffer Krisse, rekordmannen Andersson. Välkommen hit. Tack för det. Hur mår du? Jag mår bra. Till slut har varit lite sjuk. Förra veckan fick en influensa där och ja... Ingen höjdare. Vi män blir ju lite halvsega när man är sjuk. Så är det. Så det var tungt, men bättre nu och full gång igen. Mm. Sitter och hoppar lite för du ska iväg till Göteborg på U21-match. Ja, U21-match idag. Ja, det ska bli spännande. Många unga spelare som får chansen idag att visa upp sig. Och, vilket de har gjort i A-laget också på ett jäkligt bra sätt. Och, sen nu är det kanske inte stöttningen då från... Så många A-truppspelare och då får vi se hur det ser ut. Mm. Och då är det du, Jens Karlsson, som rattar yes, detta. Reine kommer dyka upp där uppe också. Han bor ju i Borås så han kommer till matchen också. Härligt. Så ett härligt gäng. Mm. Apropå Göteborg så var det upptaktsträff där igår. Vi ska se bilder på det senare. Tränarna och media fick säga sitt och det var det HIF i topp och det var Gais och det var Halmstad i den ordningen. Sticker du ut hakan, Chris, och säger något annorlunda? Nej, men vi kan kommentera det. Det är ju inget konstigt i sig att vi får favoritskap med tanke på vår försäsong, med tanke på nyförvärv vi fått in och hur det sett ut. Och det är något vi gillar i grund och botten för vi har en hög målsättning själva och att kunna leva med det, att kunna känna trycket från både runt omkring och lokalt från publik och de i Helsingborg som tror på oss, det är något vi får leva med och det kittlar och ska bli jäkligt kul att dra igång den här säsongen efter en bra försäsong på många sätt och vis. Mm. Och media då när de tippade, alla journalister och alla proffstyckarna, de satte HIF och Halmstad och Gais i den ordningen och BoIS sist. Mm. Ja, BoIS är svårt att kommentera i det här läget så det... Självklart vi mötte Mjällby som kom tvåa i den serien förra året och Mjällby såg otroligt starka ut. BoIS vann den serien så det kan mycket väl bli att de kan skrälla och komma bra mycket högre i tabellen. Det är svårt att säga i början också. Man får, serien får sätta sig lite. Det är ofta så att nykomlingar sprattlar ordentligt i början och sen efter x antal omgångar så kanske det går riktigt lika bra. Men vi ser på BP förra året som var nykomling och hade gjort en fantastisk säsong i Division 1 men ingen trodde på dem och de visade sig vara tillräckligt bra för hela året och ta steget upp i Allsvenskan också. Så det. Och sådana lag finns även i den här serien ju. Absolut och visst det är alltid man tippar in inför en säsong och det bygger mycket på värvningar, bygger mycket på hur det sett ut på försäsongen och det är klart att de tipsen är relevanta men det finns andra lag som kanske haft lite stökigare försäsonger och få allt att sitta till seriepremiär och så är plötsligt så går det som tåget. Så det är många lag som, det är en tuff serie och många lag som kan slåss om det är jag övertygad om. Vi vill förstås veta allt inför premiären och då undrar jag hur förvaltar ni tiden nu fram till lördagen och avsparken i Halmstad? Ja, nej, men vi följer i stort sett vanliga rutiner om man säger så. Det är matchen sen i söndags mot AIK ska analyseras och presenteras och vi ska prata om det. Det var en bra match på många sätt och vis och det som var extra bra det är att vi vet att Halmstad i de flesta matcher har sett likadana ut som AIK har gjort också. Och det är en bra förberedelse för oss för att nu fick vi AIK en tuff match på bortaplan och spela ungefär likadant som Halmstad gör och vi fick jobba på det som vi vet kommer vara nycklar i en match mot Halmstad i premiären. Och, det i sin tur kommer ledas till att vi förbereder lite taktiskt närmare in till just Halmstad, de små förändringar som vi kanske ska tänka på in till den matchen. Plus att vi kommer presentera Halmstad som lag och med allt vad det innebär och förbereda spelarna på bästa sätt så att de vet vad som gäller i den premiären. Mm. Vädret kan vi inte påverka så mycket. Det ska bli snö här i veckan. Vi får väl se. Där ligger väl ett täcke över Örjans vall i för sig så det ska väl inte vara någon fara. Men däremot då, sjukdomar, skador, finns det något som oroar i HIF för stunden?
Ja, det har varit lite stökigt de senaste veckorna, det måste jag erkänna, men det får man också leva med. Vi har en ganska tunn trupp, vi vet att kommer det mycket skador, sjukdomar, avstängningar så är vi känsliga. Nu har det varit en sån period, men vi visade mot AIK att trots lite stök så var det andra som visade framfötterna och gjorde det jättebra. Och det är viktigt att alla känner liksom i en trupp att jag kan gå in och förändra, jag kan gå in och påverka. De som sitter på bänken, om det är U19-spelare, att de kan komma in och visa att fan, den här avståndet från U19 till att spela superettan fotboll, det går att hantera. Det har vi sett exempel på. Det är ett stort avstånd, det är det. Så vi ska inte säga för mycket om det. Men de som har gjort det fantastiskt bra och visat att fan, här vill man vara med och både på träning konkurrera och kunna vara aktuell för matcher även i superettan. Vi fokuserar lite på Halmstad. Du var där själv under en säsong 2015. Du missade bara 3 matcher tror jag från start. Hur många är kvar i laget idag? Som du har... Det är några stycken. Malcolm Nilsson, målvakten. Bengtsson, vänsterback, vänsterytter. Vi har Berntsson som är kvar, som är mittback och spelar kontinuerligt. Vad har vi mer? Ja, det är väl något, Westerberg. Så det är några namn kvar, men de har också haft förändringar i sitt, både hur de spelar och i spelartruppen. Så det är ju tyvärr så rätt så ofta att många lag har stor förändring i över ett par, tre säsonger, så förändras spelartruppen markant, och det är även så i Halmstad. Chrisse rabblar upp några namn där. Vi ska kolla in en tänkbar startelva i Halmstad, så som de i alla fall har spelat under träningsmatcherna. Ja, nej, men Halmstad under året i de flesta matcher ställt upp med en 3-5-2 uppställning, eller 5-3-2 kan man kalla det också, hur de ser ut off eller def. Det är spelare i backlinjen, två passningsskickliga spelare i Alexander Berntsson och Mathisen, och sen har de Peter Larsson centralt där också som vi känner väl. De har wingbacks med en Bojake som har kommit in från Varberg, en offensiv wingback som har offensiva kvaliteter. På andra sidan har de spelat mest med en islänning som heter Gunnlaugsson, men där har de även Westerberg som ett alternativ. Och som jag sa innan, Bengtsson har spelat en hel del också som wingback till vänster. På mitten har de två tekniskt skickliga spelare i Pontus Silva och Rashidi. Rashidi tog de in från Frej som vi mötte där uppe, och han gjorde en bra match mot oss där. Vilket han inte ska göra nu då, men vi har koll på honom. Och sen har de Andreas Hadenius som har tagit in från Norrköping. Som har spelat lite till och från, så får vi se exakt hur den uppställningen ser ut på mitten, men det är några andra namn där, som en som heter Svedberg, en som heter Oskar Pettersson som har spelat. Sen är kanske mest svåra på det vilka som spelar forwards. Det är kanske lite där som vi är lite osäkra. De har en stabil pjäs i Oremo som har varit skadad men har spelat. Han spelade från start nu senast. De har en japan som har gjort ganska mycket mål på försäsongen, och sen har de en islänning och framförallt en som heter Gudmundsson som är nummer 1 skulle jag tippa. En snabb spelare, vänsterfotad, som duktig djupled då. Halmstad som lag är stabila, vill spela en passningsorienterad fotboll bakifrån. Men när de är så bäst så tror jag de är ganska raka i sitt spel. När de spelar djupledsbollar, framförallt från Alexander Berntsson i djupled, så har de sett bäst ut på försäsongen och farliga djupled. Hur påverkar det ert sätt att spela det faktum att de spelar 3-5-2? Nej, men vi är ganska trygga med, alltså den här försäsongen och egentligen under förra året så fick vi jobba mycket med att möta 3-4-3-lag. Många som bygger med trebackslinje, och vi har lärt oss otroligt mycket under den här resan, och jag känner en trygghet i laget. Jag känner att spelarna har tagit till sig det vi har pratat om på ett jäkligt bra sätt, och Det vi har gjort och det vi har tränat på hela tiden, det har satt sig mer och mer. Så vi är ganska trygga med det mesta. Och det är en jäkla god känsla att ha inte en säsong, att oavsett om ett lag spelar 3-4-3, 3-5-2 eller 4-4-2, så vet vi vad vi ska göra. Vi vet vår modell, hur det ska, alltså vilka nycklar vi har i vårt spel för att det ska bli så bra som möjligt. Och det tror jag spelartruppen kan intyga också, att det finns en trygghet i det här, och något som vi repeterat så pass mycket så att det sitter i ryggmärgen. Ska vi kolla in premiäromgången i Superettan, och hittar du några givna segrar där egentligen?
Ja, förutom att vi vinner premiären då, så vad har vi? AFC, Brage. Brage svårbedömda. Gått upp också. Men där får vi gissa hemmaseger. Öster Degerfors vinner nog Öster. Gais Jönköping. Ja, det är en toppfight. Kan sluta hur som helst. Boys möter Falkenberg. Får vi se om Boys kan bekänna färg där direkt. Falkenberg också kommer säkert vara topplag. Och sen, vad står det sen? Gävle Värnamo. Ja, lite svårbedömt. Frej Norrby. Kanske två av lagen som kommer hålla till på nedre regionen. Norrby som tagit in Jasuvat från Dalkö. En liten skräll att han gick dit. Men det var nog bara på ett kort tidskontrakt, gissar jag. Och sen har vi Varberg Örgryte. Örgryte som gjorde en jättebra match mot Göteborg nu i genrepet. Och, ja, ser intressant ut. Mm. Du var ju inte med 93 då, men det var ju den första för båda lagen egentligen. De gick upp i Allsvenskan, premiärmatchen i på Örjansvall just. Mm. En klassisk match, för det hade PO pratat i en kvart om han hade varit här. Har vi en fråga från läktarplats, undrar jag. Okej, jag ska bara upprepa frågan där. Grundtanke med en uppställning i år, rent taktiskt formation? Ja, frågan var lite hur vi bygger anfallen kan man säga. Och det gör vi på olika sätt. Och det precis som jag pratade om innan, så beror det lite på hur motståndarna pressar. Om de pressar med en forward, två forwards, tre forwards. Där har vi grundidéer i vårt sätt att spela som spelarna ska kunna känna av, även om vi har scoutat ett motstånd och ja, det kommer bli två forwards troligtvis, så kanske det motståndet gör något helt annat när vi kommer ut i match, och då måste vi ändå vara grundskolade till hur vill vi att vi ska bygga. Mm. Och det, vi har använt mittfältare till att bygga i backlinjen. Vi brukar prata om centrala mittbackar och centrala innermittfältare, att de är nycklarna i hur vi ska bygga anfallen. Och det är väl det som är kanske generellt i vårt sätt att spela bakifrån, hur vi gör. Vi vill kunna trycka ytterbacka högt, och sen hur det ser ut, det är små detaljer beroende på hur motståndarna ser ut, hur vi gör. Mycket bra, vi är nöjda med det svaret. Vi ska släppa iväg dig. Vi ska snart få besök av två stycken spelare som också har ett förflutet i Halmstad. Under tiden ska vi göra en avstickare till Göteborg och höra hur snacket gick under upptaktsträffen. Hur går det i år för ditt IFK Värnamo? Alltså, vi är mycket nytt, både nya tränare och många nya spelare. Men det är klart att vi kommer inte vara några favoriter till Superettan och så. Men jag hoppas att vi ska få ihop till en klart godkänd säsong. Hur tror du att det kommer gå för HIF i år? Ja, det kommer gå bra. De är i min värld är de favoriter, och nu för säsongen så har de varit stabila, och det kommer gå bra. Och jag har också följt liksom att det gäller att ligga bra till sommaren givetvis, vilket gör, och då blir de ännu starkare när granen kommer tillbaka. Så att jag tror att det blir allsens fotboll på Olympia nästa säsong. Larsson, lagkapten i Halmstad nu på tiden. Så tror du att det går på ditt lag i år? Nej, men jag vet, det kommer bli en tuff säsong. Många bra lag i Super, men vi tog sig upp själva, så att målet är ju att ta de här platserna och gå uppåt såklart. Och hur tror du att det går på gamla gänget HF? Ja, men det är klart att man ser truppen HF har, så kommer säkert en väldigt bra säsong. Jag tror också att de kommer vara i toppen och slåss om platserna och för att ta steget upp. Peter Stern, säsongen drar snart igång här. Hur går det för ditt boys? Boys kommer ha en bra framtid, och vi kommer vara beredda när vi startar. Jag tror att vi kommer ha en positiv säsong. Jag tycker att det finns ingredienser i spelet, men framförallt kontinuitet sedan 2 år tillbaka och en plattform att jobba från som tror jag garanterar bra prestationer. Ditt gamla lag får man ju säga, HIF. Hur tror du att det går för dem i år? Jag tror att det blir allsens fotboll på Olympia 2019. Så att då får de en bra säsong. Välkomna Andreas och Fredrik. Tack. Tack. Hur var det att stiga ut på Friends Arena med tak och allting häromdagen? Det var bra. Jättefin arena såklart.
lite halvbucklig matta genom matchen innan, dagen innan, men bra. Gick ändå rätt hyfsat. Ja, men det får vi säga. Det är ett bra resultat vi får med oss därifrån. Och även stundtals ett bra spel och en match som vi klart ska ta med oss vidare. Mm. Och med de framgångarna här på försäsongen så ökar också förväntningarna. Och ska vi ta lite vad vi hörde i inslaget här från kollegorna i de andra lagen? Vad har ni för kommentar till det ni hörde precis? Nej, men så blir det. Som Christer sa tidigare, det är något vi vill leva med och får leva med. Favoritskapet som vi ska gilla. Så att nu har vi gjort resultat på försäsongen också, så att då kommer det väl lite mer naturligt. Vilka gemensamma nämnare har vi med er två? Det är Halmstad. Halmstad. Och ni spelade ihop i HIF 2009, ska vi säga också. Du var här 2009-10, va? Mm. Ja. Och sen 2013 på lån var Andreas och du stannade i 5 säsonger. Fem säsonger, stämmer. Nej, det är 5 fina år i Halmstad och haft en bra utveckling både på plan och utanför planen. Så att, en bra klubb och en bra tid. Hur blir det att springa ut på lördag inför din gamla publik då? När matchen väl är igång så tror jag inte kommer tänka så mycket på det. Men klart det är kul att komma tillbaka så här tidigt, eller man säger. Jag känner hela laget nästan och många runt omkring. Så att, innan kanske lite speciell känsla, men när visslan väl går igång så tror jag inte tänker på det alls. Hur ser du på premiärmatchen med allt vad det innebär? Nej, men superkul att vi får Halmstad i premiären. Det blir bra tryck kring matchen från våra supportrar också såklart. Och vi hoppas såklart på ett härligt följe upp där. Mm. Jag pratade lite med Erik Kruse som är ordförande i supporterföreningen Kärnan. Han tror att de flesta tar sig upp på egen hand. Men Kärnan arrangerar såklart en bussresa upp där. Gå in på kärnan.nu. /bli medlem så får ni mer info där. Vi kan konstatera att Halmstad förlorar sitt genrep mot Elfsborg häromdagen med 3-0. HIF vann med 3-1 som ni vet. Vad betyder det? Det ni visade i genrepet tycker ni? För er själva? Såklart att det är lite självförtroende inför den här matchen. Samtidigt ska man inte, det är en klyscha, men vi kan inte dra för stora växlar av det. Vi ska vara nöjda med vår match mot AIK, men samtidigt så vet vi om att det är en helt ny match på lördag där båda lagen börjar från noll. Liksom, och så lite höjdpunkter från Halmstads match. Det är 2 hörnmål på hörnvarianter och en straff. Liksom, så att, man ska inte dra för stora växlar, även om jag tycker vi har en hel del att ta med oss från vår AIK-match. Det är på de fasta ni ska straffa Halmstad kanske? Jag hoppas ju på det då. Kanske då man har, känner om målet som mest. Ja. Precis, för du ska göra några mål i år, har du sagt till mig. Det är tanken. Ja. Så får vi se hur det utvecklar sig. Bättra på skörden, det är inte så svårt. Ja. Nej, det är faktiskt inte. Tack. Ja, det har ju runnit en del vatten genom Nissan genom åren. 93 sa vi innan var en klassisk premiär och sen har det faktiskt varit fler premiärmatcher också mot Halmstad och andra häftiga möten. 9-0 på Olympia och sådär. Vilket är, du kanske också har svaret i och för sig, men vilket är ert minne från ett derby mot Halmstad just? Har ni något sånt? Jag får nu säga den, så det blev 9. 9-0, jag minns att jag satt här i publiken då och tittade på den matchen. Det är nog det starkaste jag har faktiskt. Ja. Mm. Nej, men jag får nu säga instämma där 9-0 matchen. Jag kommer inte ihåg exakt när det var, men jag kommer ihåg att jag spelade där och fick göra ett mål också. För ovanlighetens skull kanske, men det var såklart en härlig match där i princip varje chans vi hade gick i mål. Så det var en speciell match och det var lite gott tugg efter den matchen att Halmstad fick 2 veckors extra träning istället för att gå på semester och lite sånt. Lite trevligt efterspel. Men det, ja, så den kommer man ihåg lite extra. Just det. Ska vi gå in och kolla oddsen sen på 9-0 på lördag. Eller 0-9 kanske. Det är bättre. Det känns som att vi inte ska prata mer om statistik kring matchen mot Halmstad. För den är ju inte sådär jätteljus. Hur är status annars på er två? Jag vet att du har varit borta lite innan Langred. Om vi börjar med dig. Ja, när jag är likt Christer så åkte jag på en släng influensa här förra veckan. Men har tränat de senaste dagarna och fick även 20 minuter mot AIK. Så att det går åt rätt håll såklart. Och imorgon hoppas jag vara i full träningen. Fredrik?
Statusen är bra nu. Hade också lite krasslig period här med lite sjukdom och hade en blödning i baksida knä eller vad man ska säga. Men är fullt återställd, så att bara gasa härifrån. Just det, och Charlie Weber fick ju chansen från start nu senast mot AIK, och så har vi Kalle Johansson som har varit lite sjuk också. Så ni är igång alla tre nu. Ja. Bra. Hur tycker ni att det ser ut på träningarna nu då? Hur märks det på alla att det närmar sig? För det gör det väl? Att det märks. Jag tycker vi trummar på egentligen. Det är klart att det kanske kittlar lite mer i magen nu när det börjar dra ihop sig, men jag har inte märkt av något direkt så egentligen, utan vi är ganska professionella och kör på träningarna som vi ska. Så att, nu har vi haft ett bra försäsong här nu där vi har trummat på, men vi vet också att det inte har gett några poäng, men vi har stärkt upp en bra ryggrad och kommit in i serien på. Smäller det på bra? Mer nu kanske? Ja, men jag kan egentligen bara instämma där att vi har haft en bra nivå sen vi körde igång. Och legat bra där tidigare försäsonger, eller ja, man har varit med om försäsonger där det har varit januari, februari, har varit ganska beige liksom. Och inte riktigt kommit igång förrän i mars. Men jag tycker vi har legat bra i träningsnivå och intensitet i träning egentligen från vi satte igång i januari, och det hoppas vi såklart ska visa sig även när vi kommer igång med tävlingsmatcherna här i kommande vecka. Just det. Chris rabblar ju hela Halmstads startelva och potentiella alternativ och sånt här. Om ni får highlighta en spelare var då i Halmstad som ni tycker att man ska ha lite koll på lördag. Och framförallt som ni ska ha koll på. Då kanske det blir en offensiv för min del. Ja, men Gudmundsson där har kvalitet, han är snabb och fin vänsterfot. Och det jag har sett av honom sen han kom upp har han ständigt utvecklats. Så där får vi se upp. Sen beror det på vem de startar med. Koska, japanen där också. Gjort flest mål på försäsongen väl? Säkert starkast i Japan. Väldigt fysisk och så att där är några stycken att hålla reda på. Starkast i Japan. Ja, de är ofta lite små japanerna. Ja, det är ganska stor växt. Ja, men Fredrik kan ju Halmstad lite bättre än vad jag kan. Men om man kollar på en sån som Peter Larsson på de fasta situationerna som vi vet kommer att bli en avgörande faktor i många matcher under året, såklart så måste vi extra koll på honom. Förutom HIF har vi ju rätt många andra premiärer i vänten de här dagarna. Vi ska snart kolla in de som ligger precis under Superettan. Hur intresserade är ni av det som händer i den lokala fotbollen? Jag brukar själv följa med en hel del och har hyfsad koll på en del av lagen. Brukar kolla en del matcher också, så att lite koll har man. Du som ser det här programmet har möjligheten att vinna det här påskägget som Victoria har komponerat. Rätt mycket godsaker där som inte ni ska äta eller röra innan lördagen. Hon har fyllt den med lite hemligt innehåll också. Och jag har faktiskt tagit fram en talong som ni ska se snart här med handplockade matcher ur den lokala fotbollen. För det är ju det här programmet handlar om. HIF till stor del, men också den lokala fotbollen. Om ni snabbt skulle sätta några tecken där, Andreas, du som följer det mer slaviskt. Nej, men jag tycker Eskil ser bra ut här. Vi mötte dem i en match här om veckan och tycker de har en hel del intressanta spelare. Fått jobba tillsammans länge och tror de kan få ihop ett slagkraftigt lag. Bra, vi håller det där. Och så skickar ni in det här till Victoria på vj@hif.se så vinner ni det här ägget kanske. Det är den talongen som gäller. Utslagsfrågan blir hur mycket det här ägget väger. Så är det. På läktaren här i studion sitter Emil Åberg från Eskilsminne och Linus Müller från EFF. Båda med ett förflutet i HIF. Vi ska alldeles strax ta tempen på Division 1-fotbollen. Tackar er så jättemycket så länge. Kör hårt på lördag. Tack. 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 Ja, men då säger vi hej till Emil Åberg, anfallare i Eskilsminne, och Linus Müller, målvakt i EFF, båda med ett HIF-förflutet. Berätta, Linus, först. Nej, men jag är uppfostrad i HIF. Har varit här större delen av ungdomen. Och sen när det var dags för A-lagsfotboll fick man ta steget vidare. Sen har det gått via Ängelholm och Trelleborg tillbaka till Ängelholm. Och det är där vi är nu. Emil? Kom hit 08 som ungdomsproffs från
lilla Brösarp. Haft mycket fin tid här. Mycket att tacka HF var jag idag. Mitt fotbollskunnande. Även min koppling till Helsingborg också. Så att, och nu tillbaka till Eskis. Med allt runt omkring med jobb och familj och så vidare så känns det som att någonstans man har landat bra. Men annars har jag för man har mycket att tacka för. Mm. Jobb och sånt säger du, för i division 1 så har man ett jobb bredvid fotbollen. Absolut. Eller pluggar. Vad gör du sedan fotbollen? Jag jobbar. Jobbar? Vad jobbar du med? Bank. Jag är snickare. Ja. Eller och platssättare. Platssättare. Underbart. Du, Linus, vi går på fotbollen. AFF i år jämfört med i fjol, rätt stor skillnad. Ja, det är det ju. Man hade kanske önskat att man hade lite mer kontinuitet med tanke på hur det har varit här de senaste säsongerna. Men sett till förutsättningarna så är jag ändå positiv till förändringarna. Både med ny tränare, jag säger inte att vi hade en dålig tränare förra året, för det hade vi absolut inte. Och många nya spelare. Så vi har fått ihop det snabbt här på försäsongen. Vilket jag tror är rätt positivt. Fått ihop gruppen bra. Så jag tror att det kan bara utveckla sig åt det hållet. Mm. Du tittar på påskriget hela tiden. Jag är lite sugen på det faktiskt. Mm. Emil tillbaka från Kristianstad. 1,5 år där längs 21an pendlat. Mm. Ge bilden av det Eskis du kommer till. För nu är ju Macca Nilsson spelaren assisterande och Edman i ledarstaden. Ja. Nej, men det är väl lite som känslan av vatten och många år att vi har haft bra kontinuitet. Både nu med San Martin kom in i staben och så vidare där. Spelare som har varit i klubben länge. Och nu har vi sett en spel i det. Och har, tycker jag, en riktigt god känsla i klubben. Och speciellt i truppen då. Så att, ja, och nu, om man får säga det själv, så har vi spetsat till det lite. Med vissa spelare som vi fått in i David, som tyvärr inte riktigt kan vara med oss i början. Men, David Svensson, ja. David Svensson, ja, förlåt. Och Jonathan Olsson. Back där, och så jag som anfaller liksom, så att... Det känns faktiskt väldigt positivt. Och där har du bland annat Anton Kinander som sällskap där uppe, högst upp. Notorisk målskytt. Jag har rasslat mycket i motståndarnäten i vinter då. Vi har väl gjort en 14 mål på de matcherna vi gjort. Jag tror att vi får ha gjort 11 av dem eller någonting. Så att, får spara lite då? Ja, jag har sparat lite mina. Så att, men det känns bra. Vi känns bra på gång. Säg något kort om, ja, nu har ni sagt lite om tränarna, så behöver ni inte göra, utan vi möter dem här istället. Martin Pringle och Alex Tengryd i AFF. Varför valde du AFF? Ja, det var ganska enkelt utifrån att jag hållit på med ungdomsfotboll och tipselitfotboll i drygt 10 år, så kände jag att jag behövde en ny utmaning att få jobba med seniorfotboll. Även om jag periodvis i Trelleborg och så har hållit på med seniorer, så var det här liksom mer ett riktigt första uppdrag på seniorsidan, och jag tyckte att AFF hade ett bra koncept och en god strategi, och jag ville inte komma ifrån den här regionen, så att det var ganska naturligt. Hur nöjd är du med lagbygget inför 2018? Alltså, man kan väl aldrig vara nöjd som tränare. Går det, eller på så här. Men det är klart att jag är jättenöjd med det som jag har fått in. Sen så får vi se hur det slutar, men man vet aldrig. Det är ju så. Man ska få ihop det också på totalen. Generellt om nyförvärven så är det inte så många Division 1-klubbar som kan få den kvaliteten i Björn och Sebbe. Båda har varit i klubben och de trivs i klubben. Kvalitet på fotbollsplanen har de, kapacitet att spela mer än i Division 1. Sen har vi en ryggrad med spelare som varit med tidigare, som Linus Müller i buren, som har erfarenhet och kvalitet. Erik Vidén som har ett hjärta för AFF, också varit med på höga sammanhang. Så att där är det bra. Sen tittar man på de andra nyförvärven. Alex Simovski som vi tog från Akropolis. En spännande vän. Vänstervinge som har en bra ålder och som jag tror kan bli riktigt skarp. Vi har tagit in Edis Agilius som forward som kompletterar våra andra två forwards, Kalle Karlsson och Oliver. Så att där är goda möjligheter till att göra det här bra, tror jag. Det är ju en extremt hård konkurrens. Men där ska man ju veta också att vi är faktiskt, tror jag, 5 nya Division 2-lag i serien också. Så för våran del så handlar det ju om att vi ska försöka göra så bra ifrån oss som möjligt. Och framförallt bättre än de andra Division 2-lag.
Det är en tuff serie med många bra lag. Jag tror att det kommer att bli tajt och jämnt både i toppen och i mitten och botten helt enkelt. Man kan hitta ÖF förhoppningsvis i en framskjuten position bättre än i fjol. Sen har vi en längre, långsiktigare målsättning framöver. Men kan vi skjuta fram positionerna lite bättre än i fjol så är vi jäkligt nöjda. Sen tror jag att Mjällby blir skarpa. Jag skulle säga att de är så för. Ja, hur bra koll har ni på de andra lagen i Division 1, Emil? Inte speciellt bra faktiskt. Som Martin sa, eller som det är många nya, många lag i och med att de ökar serien här med ett par lag. Så att, jag har faktiskt dålig koll på så, men som vi nämnde där i videon också, att Mjällby är och ska vara favorit med tanke på hur deras spel ser ut. Som förra året när vi mötte dem var liksom bra spel rakt igenom, absolut. Så att, annars allmänt har jag inte så bra koll faktiskt. Linus, har du stenkoll? Inte stenkoll, men jag har väl lite koll. Jag spelade ju några matcher förra året som du kanske inte gjorde, det verkade som. Ja. Men ja, jag har väl lite bättre koll än Emil i alla fall. Ja. Ska vi kolla in era premiärmotståndare? Och vad vet ni om dem mer specifikt? Så här ser premiäromgången ut för er. Kristianstad direkt, Emil. Ja, det är lika bra kanske. Hur känns det för dig? Nej, det känns faktiskt inget speciellt så. Nu var jag där, hade jag faktiskt många fina människor runt omkring. Sen har de väl bytt ut ganska många spelare. Mm. Jag tror vi har 8 man som lämnar kanske. Sen har de kryddat till lite med lite argentinskt stryk. Mm. Så att, det känns inget speciellt. Men då ska det roligt träffa dem som är runt omkring. Mm. Lite längre resa för er. Ni ska upp till Skövde. Mm. Ser du på den? Utmaningen. Vi kryssade mot dem borta förra året. Jag tror de tappar sin bästa spelare till Mjällby. Men på förhand tycker jag att det är en match som vi ska vinna och få en bra start. Yes. Ska vi få den skylten igen? För ni möts ju i den här serien under våren, under sommaren till och med, mitt under VM där. Eskils AFF, ni börjar på Harlyckan. Hur blir det att möta varandra? Jo, det har det. Linus, kan ni berätta hur det gick när vi möttes förra året? Kan börja där. Ja. Hur gick det i fjol? Det blev 2 förluster för oss. Det blev det? Ja. 2 baljor av mig. Du behövde inte fråga det. Nej. Nej. Jättebra. Det är en god stämning ändå tycker jag här inne i studion inför seriepremiärerna. För egen del då, om vi börjar med dig Linus. Dina förväntningar på säsongen för din egen del? Spela alla matcher, göra det bra, hålla fler nollor än förra året. Jag tror det blev 8 stycken. Ja, vara stabil och hjälpa laget att komma till en bra placering, topp 4 i alla fall. Det är det ni hoppas på, eller som du hoppas på? Ja, vi hoppas på det. Jag har nog lite högre förhoppningar. Men man får vara lite realist också. Nu i alla fall. Emil? Mina förhoppningar på mig själv är väl som vanligt höga. Jag har ganska så stor kravbild på mig själv. Ibland lite för mycket kanske. Men annars vill jag fortsätta att ligga på mitt snitt på, vi hoppas, jag kan inte vilja, men jag har 0,77 mål poäng per match vid 3 senaste säsongerna. Så någonstans vill jag väl fortsätta bidra med det. Hoppas och antar att det är klubbens krav på mig också att bidra med poäng. Sen om det blir en tredje assist spelar ingen roll så mycket, men jag har ganska stora krav på mig själv. Så att, ja. Bra. Vad har ni för ambition med fotbollen annars? Ni jobbar ju båda två vid sidan om, men det är ju nu det. Har ni någon ambition framöver att steppa upp? Ja, det är väl klart man har det. Allsvenskan vill man väl lira i alla fall. Jag har fått en liten annan ny situation där hemma med en liten dotter och det med jobbet också som var till stor del att jag bytade klubben nu till detta året. Så klart att någonstans i bakhuvudet så håller man på med fotboll för man vill bli så bra som möjligt. Och spela så högt upp som möjligt. Sen är det klart att det är mycket som ska fungera, men det är inte så långt till Olympia heller. Så att, vi ska väl passa på när ni ändå är här och kolla in även Division 2-tabellen där vi ju hittar de två ja, vi kallar de kollegorna från Helsingborg, Hittarp och Högaborg. Vad tror ni om de lagens chanser i denna serien? Vi mötte ju Hittarp på försäsongen
Och jag tycker de spelar helt okej fotboll. Och de har ju nästan mer eliterfarenhet i sitt lag än vad vi har i vårt lag. Så är det. Sen för att de fick pisk med 2-0 en annan femma. Men ja, jag tror väl det kan väl gå helt okej för dem. Mm. Vad tror du om kompisarna på Harlyckan? Det är dålig koll även på den serien såklart. Men nu är de väl nykomna också, Högerborg idag. De gjorde väl en bra säsong i trean. Men ja, dålig koll faktiskt. Hittarp har ju spelat så stundtals bra förra året. Dock inte riktigt hela vägen. Så att, men det kan ju bli jämnt och tufft då. Mm. Tack för att ni kom. Vi ska nu stifta mer bekantskap med Hittarpsgänget just ute i Laröd. Och efter det så highlightar vi även serierna lite längre ner. Jag får säga att ja, man får väl vara en av dem som tar för sig och hjälper till här. Alltså, ja, man får väl ta en ledarroll i detta laget, skulle man säga. Hur högt ska vi förvänta oss att Hittarp hamnar i den här serien? Ja, det är ju väldigt svårt att säga, för att hittills först serien är ju dödens serie, kallar vi den. Vi har fått både Malmö-lagen då och Göteborgs-lagen som indelningen nu blev, vilket man inte haft tidigare då i tvåan. Så det är ju såklart tuffare lag. Rosengård, IFK Malmö och de här, och sen Göteborgs-lagen, Sävedalen som vi vet sen innan, sen förra året, Halmia. Jättetuff serie, så att den det krävs en riktigt bra trupp om du ska hänga med. Självklart vill vi alltid vara med, och jag säger det inför varje match. Oavsett vem som står på andra sidan så spelar ingen roll. Vi vill alltid vinna. Alltid. Du var inne på det lite grann, men hur tycker du att det har sett ut i träningsmatcherna rent spelmässigt så här långt? Yeah. Spelmässigt har det sett riktigt bra ut faktiskt, från och till. Ofta i första halvlek har vi spelat riktigt bra, men ju längre tiden har gått så har man blivit lite trött och tappat. Men det är fullt normalt på försäsongen. Så det, nej, men det ser bra ut. De serierna drar ju inte igång på, ännu på ett tag, och detsamma gäller herrarnas division 3 med Vormo, Höganäs och Veiby. Men här är stekheta nordvästskånska division 4. Där vi bland annat kan konstatera att Rå har gjort ett sent nyförvärv. Det är ju gamla HIF-an Olivier Karikesi som gör comeback på Rå IP. Vi kollar också in division 5-premiärerna. Första nordvästskånska, där vi har en ny fusion med Brunnby Väsby som gått ihop, möter Kulla vägen i premiären. Och vi har också den mellersta femman med nykomlingarna Svalöv som innehåller tre bröder Seski och såklart Niklas Nilsen som är tillbaka från Hittarp i moderklubben. I division 6 nordvästra ser det ut så här med tungt bjära derby direkt, Båstad mot sammanslagningen Torekov-Hov. Premiären i västra ser ut så här. Och i division 7 nordvästra konstaterar vi ju att tyvärr att Kropp har lagt ner, och där ser vi ju att Listerp har ett seniorlag igen. Där fick ni ett litet smörgåsbord, och då kan ni välja och vraka i dagarna och helgerna här som kommer. I nästa program kollar vi in hur lagen har skött sig i premiärerna, och då som sagt har damfotbollen gjort entré. Glöm nu inte den här raden, talongen. Vi slänger upp den igen. Där tippar ni matcherna, skickar in det till Victoria på adressen här, vj@hf.se, och ni får också uppge hur mycket ni tror att det här påskägget som jag snart ska nalla av väger. Och då kan ni vinna fina priser. Stort tack för idag. Vi ses om två veckor igen. Hej.